Välkommen till Würth Svenska AB. Vi ingår i en global koncern och står för kvalitet, kompetens, närhet och service. Vi på Würth gillar det vi gör. Vi är ett företag som ständigt växer och här finns en mängd roller och utvecklingsmöjligheter för dig som medarbetare. Jag heter Emma, häng med! Vårt huvudkontor ligger i Örebro och här finns förstås en massa olika avdelningar. Här är till exempel vår inköpsavdelning. Vi skulle vilja diskutera priset. Har jag fått in nästa skruven idag? Produktavdelningen. Här har vi vår webbavdelning som arbetar med vår dygnet runt öppna e-handel. Och här kommer vår praktikant Benny se. Allt bra? Jo, toppen. Jag blir mormor i helgen. Vi arbetar varje dag utifrån våra värdeord, inspiration, mod och passion. Det betyder att vi vågar lite mer än det. Att vi är lyhörda och är duktiga på att ge varandra och våra kunder energi. När vi trivs, trivs våra kunder. När våra kunder trivs, trivs vi. Hello, this is Emma. You have to discuss with the German office, you know. Call Kim. She will help you. Filip och London och Torit är verkligen supertrevlig. Våra butiker finns över hela landet nära våra kunder. Jag har ett brett anpassat sortiment av produkter och tjänster för proffs. Och våra butikssäljare hjälper alltid besökarna på bästa sätt och bjuder på kunskap. Och självklart en kopp kaffe. Nej, jag tycker att du ska använda ASSI-skruven. Det går snabbare och den drar bättre. Vi är bäst på fest, vet du. Tack! Quality beats price. Vårt servicekoncept Orsi är uppbyggt för att spara tid och effektivisera våra kunders vardag. Eftersom våra säljare är på plats ute hos våra kunder blir de snabbt experter. Vi lär oss av våra kunder. De ger kunskap som vi sedan kan använda för att bli ännu bättre. Vi ser till att kunderna har det som behövs för att kunna fokusera på sin egen verksamhet. Ordning och reda handlar förstås om logistik och service. Och vi är väldigt stolta över att kunna lova logistik i världsklass. Vi har till exempel ett toppmodellt lager med en servicegrad på 98%. Dessutom kan kunden hämta sina varor i vårt pitstop. Smidigt va? Och här har vi Benny igen. Du börjar förstå varför du ska välja Würth. Vi har en stark värdegrund och en här gemenskap som vi är stolta över. Här finns utvecklingsmöjligheter för dig som är driven och kundorienterad. Visst är det bra? Vi ser till att våra kunder kan ägna sig åt det de är bäst på. Det tycker vi att du också ska göra. Vi ses!